Ja, men då står jag här på Idrottsgalan och vi befinner oss vid Globen i Stockholm. Och ikväll förväntas det komma cirka 2400 matgäster till Globen. Och årets gala kommer att leda av Kristin Kaspersen. Och det är många priser som ska delas ut ikväll. Och jag bara tänkte nämna ett fåtal. Vi har bland annat Jerringpriset som röstas fram av folket där hemma. Och det pratas om två stycken kandidater till det här priset. Dels Henrik Stensson och dels Sara Sjöström. Och Sara Sjöström har vunnit det två gånger tidigare och det kan bli hennes tredje nu. Och så blir det spännande att se. Och snart nu ska vi ta första intervjun här på röda mattan. Ja, då står jag här med Glenn Hussein på Idrottsgalan. Glenn Hussein, välkommen till Idrottsgalan. Tack så mycket, tack så då. Om du ser tillbaka till 2016, vi ska ju hylla alla idrottsstjärnorna kväll. Är du känner någon vill hylla extra kväll? Någon lag eller någon spelare? Nej, jag är... Förutom Frölunda då? Nej, men det är... du kanske hörde det. Nej, men det är väl alltså, Stensson och Sara Sjöström, det är väl de som ligger närmast till. Och det är de som har briljerat liksom. Mm. Sen det håller jag och Stenar på Liverpool, men de har ju inte briljerat direkt. Men sen ska ju alltså... Varje år, man snackar om bragdmedaljer och grejer. Mm. Varje år ska ju de här handikappidrottarna ha bragdmedaljer varenda jävla gång. Mm. För det de gör är ju helt otroligt alltså. Mm. Sen kan vi snacka om Stensson eller Sjöström eller gänget där. Alltså, de gör ju en bragd varje år. Mm. Om vi byter ett ämne där, om vi går tillbaka till din karriär som fotbollsspelare. Om du vill nämna ett minne därifrån, speciellt minne. Vilket minne skulle du välja då som ett stort ögonblick för dig i din karriär? Alltså, ja, det är fan, det är svårt. Det, jag har två. Ja, jag måste säga två. Ja, du säger två då. UEFA-cupvinsten 82 med IFK Göteborg mot Hamburg i sportförening. Och sen engelska ligaguld med Liverpool 89-90. Det slår det mesta. Ja, det förstår jag. Och sista frågan här då. Om du idag hade fått göra om valet när du var ung och valt en annan sport som du verkligen hade lyckats i, vilken sport hade du valt då? Handboll, direkt. Handboll. Ja. Jag spelade handboll till jag var 17 år. Ja. Det är skitroligt alltså. Ja, men då tackar så mycket. Trevlig kväll. Tack så du ha. Samma. Mm. Hej. Tack. Ja, då står vi här med Karolina Klyft på Idrottsgalan. Välkommen hit. Tack. Om vi ser tillbaka nu till 2016, vad tycker du om idrottsåret som gått? Men det har varit ett härligt idrottsår. Framförallt tycker jag att OS var en riktig höjdpunkt såklart. Olympiska spelen är bara fjärde år och sommar-OS är det största idrottsevenemanget i världen. Så det var en av de absoluta höjdpunkterna. Blir det många sena nätter då eller? Då blev det många sena nätter för min del, men det var ju framförallt för att jag var där och jobbade. Mm. Så att det blev få timmar men väldigt mycket härliga idrottsminnen. Ja. Om vi ser tillbaka till din karriär då. Vad är ditt bästa minne från din karriär? Oj, men OS-guldet är ju en riktig höjdpunkt såklart. OS är det största man kan vinna, så att det är ju en av de absolut bästa stunderna i mitt idrottsliv, det tror jag. Om vi fortsätter lite där, du har tagit emot många priser under åren. Vilket pris värdesätter du mest? Ja, alltså Bragguldet och Jerringpriset är ju två priser som betyder väldigt mycket och som har lång historia och som många stora idrottare har fått, så de vill jag av sådana här priser, så är det väl de. Victoria Spendit har också varit väldigt, väldigt roligt att få såklart. Om vi fortsätter där med Jerringpriset, enligt media nu så har vi två stora finalister där, Sara Sjöström och Henrik Stensson. Vem tror du tar hem det? Jag vet inte, jag tror att Jenny Rissvet också kan blanda sig i lite grann i den bataljen, men det blir ju någon av de tre. Så det kan vara, det beror nog på lite grann hur kvällen blir och sådär, vad folk känner där hemma i hjärtat när de röstar och så, vilka minnen som väcks till liv och sådär, men ja, det är svårt att säga. Mm. Och sista frågan nu då, vad ser du fram emot 2017? Mycket, men friidrotts-VM i London i augusti framförallt. Tackar så mycket. Tack. Ja, då står vi här med Patrik Ekvall, sportkommentator nummer ett. Välkommen till Idrottsgalan. Jag hade ställt upp en ölbund att överdriva. Tack snälla. Om vi ser lite nu på idrottsåret för 2016, hur kan du sammanfatta det? Vad har du... Jag är rätt kass på det, men det var ju väldigt mycket som hände. Det var ju väldigt många stora mästerskap. Åtminstone ett sommar-OS och ett fotbolls-EM. Det är extremt stort. Så att det var ju händelserikt om inte annat. Och några, eller ganska många fina höjdpunkter överhuvudtaget, måste man säga, som jag uppskattade
Och vilket var ditt bästa minne från 2016? Nej, men ska man säga roligast så var väl egentligen Jenny Rissveds, kan jag tycka, guld i OS-guld eftersom det kom så överraskande. Och jag tyckte det var så häftigt också. Så att det var väl det absolut roligaste, om man ska säga det, ur den synvinkeln. Sen finns det ju klart många häftiga segrar och så. Så absolut. Men jag får nämna ett, så tycker jag Jenny Rissveds var det coolaste och roligaste. Ja. Om vi kollar lite svensk fotboll nu då. Hur tycker du framtiden ser ut här? Den ser alltid bra ut. Det ser alltid bra ut. Ja. Och vi har U21-anslaget som ska spela EM nu i sommaren. Ja. Hur tror du går för dem där? Ja, nu är inte jag säker på att jag är med och bevakar den här gången, så då går det säkert åt helvete. Nej, men det kommer att gå skit. Det kommer att gå bra. Det finns en ljus framtid på svensk fotboll, absolut. Ja, ja. Och vad ser du fram emot nu mest då, 2017? Ja, det är en sak, och sen ser jag fram emot att inte behöva jobba lika mycket. Nej. Tackar så mycket. Tack själv. Tack. Ja, då står vi här med Janne Andersson, förbundskaptenen för herrlandslaget. Välkommen till Idrottsgalan. Tack så hjärtligt. Ja, om vi tittar bakom nu 2016 då. Vi ska hylla massa idrottsstjärnor kväll. Är någon du vill hylla lite extra kväll? Oj, det är många som var duktiga. Jag blev en sån där grej som kom från ingenstans. För mig var Janne Rissveds i OS-cyklingen. Det följde jag intensivt i loppet. Tyckte det var jätteroligt. Men annars är det väl många som vanligt som gjort bra ifrån sig, så att det ska bli kul. Mm. Om vi tittar på fotboll nu också då. Du har fått Lars Lagerbäck som en rådgivare där. Hur tror du det kommer bli nu i framtiden? Ja, Lasse ska ju vara med i år också, har vi bestämt. Får vi se liksom vad han bidrar på ett jättebra sätt på alla plan. Precis som många andra. Vi har ett bra team, ett starkt team med många duktiga ledare. Lasse igen. Mm. Om vi tittar på de unga talanger inom fotbollen. Vi har ju U21-anslag som ska spela EM nu i sommaren. Hur mycket har du koll på dem? Jag har ju jättebra koll på dem såklart. Vi jobbar tajt ihop, U21-landslaget. Bra koll på dem, men där kommer jag åka, men då kommer jag vara åskådare såklart. Men det ska bli jätteroligt att följa det också. Ja, ja. Och nu närmast då, 2017 då, vad ser du fram emot? Jag ser fram emot vår första landskamp mot Vitryssland som gäller någonting VM-kvalet här. Och sen så ser jag fram emot hela fotbollsåret. Jag tycker det ska bli jätteroligt. Mm. Och sista frågan nu då, vi har Jerringpriset. Det har pratats mycket om Sara Sjöström och Henrik Stensson. Vem tror du kommer ta hem det? Ingen aning, de är lika värdiga bägge två. Jag har svårt för sådana här individuella priser på det sättet. Låt dem dela, de har varit jättebra bägge två. Ja. Tack så mycket. Tack. Då står vi med Pia Sundhage. Välkommen till Idrottsgalan. Tack så mycket. Ja. Jag får säga att det har gått väldigt bra nu för damlandslaget sen du har tagit över. Vad är det som har ändrat och tillfört nu här? Jag tror att det är bra fotbollsspelare som gör att det blir bra till slutändan. Ja. Om vi kollar på 2016 då, OS-silver, fantastiskt bra. Ja, vi gav ju svenska folk lite spänning och allt som hände i Rio och både semifinal och final, det var något alldeles fantastiskt roligt tycker jag. Men känner det sig en vinst i sig när ni slut Brasilien i semin? Ja, och inte nog med det, vi slår ut USA som alltid har vunnit medalj tidigare. Vi gör någonting som ingen annan har gjort. Ja. Det är jag oerhört stolt över. Ja. Och om vi kollar på år 2016 då, om vi ska hylla alla idrottsstjärnor, någon speciell du vill hylla? Nej, jag är ju lagidrottare va, så det blir ju fotbollen som jag hyllar. Ja, men då tackar vi så mycket. Ha en trevlig kväll. Tackar. Ja, då står vi här med Sara Sjöström på Idrottsgalan. Välkommen hit. Tack så mycket. Ja. Om vi tittar nu på året 2016 då, vad är du mest nöjd med? OS-guld på 104 sim såklart. Och när vi tittar på OS-guld, prata om det. När kände du det? Men nu tar jag guld. Var det början av loppet eller när kände du det? Ja, jag kände det inte förrän när det var 25 meter kvar på 104. Då kände jag att jag kände mig så himla stark och jag såg att jag låg väldigt bra till. Ja. Så att, då kände jag att det var svårt för de andra att slå mig. Ja. Och nu pratar om Jerringpriset. Det har pratats mycket här om dig och Henrik Stensson som kandidater till dig. Och du har tagit nu 2 år rad. Vad tror du om detta året? Ja, det hade ju såklart varit kul att vinna mitt tredje Jerringpris eftersom att jag vann 3 OS-medaljer på mitt tredje OS. Så det hade varit väldigt kul att Jerringpriset är verkligen det mest finaste priset man kan få för att det är folket som röstar. Ja. Om vi ser tillbaka till din karriär nu då, vilket är du minns mest? Vilket är det största ögonblick skulle du säga? Ja, det är ju OS-guldet på 104 som är absolut det största och framförallt resan mot OS-guldet. Mm-hmm. Och vad ser du framåt nu då, 2017? Det största mästerskapet som jag har i år är ju VM i Budapest i juli. Mm. Ja, då tackar vi så mycket. Tack så mycket. Ja, då står vi här med Gunde Svan på Idrottsgalan. Välkommen hit. Tack så jättemycket. Hur känns det nu då, Idrottsgalan? Om vi kollar tillbaka nu på 2016, vad är dina bästa minnen? Ja, jag har ju några bra minnen och en som jag väl inte kommer att glömma, jag tror det är
Ekströms VM-guld i rallycross, det kände jag att var speciellt för mig i och med att jag håller på med den sporten själv också på senare år. Ja, ja, exakt, ja. Om vi får kolla tillbaka till din karriär då, vad är du mest stolt över i din karriär? Oj. Förstår det, mycket att välja på, men om jag ska välja någonting. Om du säger stolt så är det nog över mina barn egentligen. Det är lättare att välja dem än någon prestation man gjort för så länge sedan. Ja. Och du har fått många priser genom åren. Vilket du uppskattar du mest? Ja, det är svårt att säga något annat än Jerringpriset i och med att det är folket som röstar. Även om många experter, det är också roligt att få ett sånt pris där de vet vad de pratar om. Men folket röstar ju ofta med hjärtat och det är ju en annan form av pris som är stort på det sättet. Och det är en gala dag ju. Vi ska hylla alla duktiga idrottsfärder. Är det något speciellt som du vill hylla idag lite extra kanske? Nej, vi har ju så många. Jag menar, det kommer ju snart att få se fantastiska idrottsår det här med OS och allting. Så det är extra många i år. Och nu när vi pratar om Jerringpriset som blir så folket. Det är många som pratar om Sara Sjöström och Henrik Stensson som är två kandidater. Vem tror du kan ta hem det där? Ja, Sara har ju lett vad jag förstår. Men jag tror ju att Stensons OS-silver och sen hans prestationer i övrigt det här året, det är ju svårt att slå det. Det är en fantastisk golfprestation. Ja. Men vi har ju fler än dem också. Så jag menar det, men det är som sagt roligt att folket röstar, tycker jag. Och om vi tittar tillbaka till din tid då. Om du har fått välja nu och inte valt den idrotten du hade, vilken idrott hade du valt att satsa på? Ja, nu har jag prövat ganska många olika idrotter på senare tid, men jag hade nog åkt på någon av motorsporterna, det tror jag. Jag kan nog inte välja någon så här rakt upp och ner, men någon motor tror jag. Ja. Tackar så mycket. Tack. Ja, då står vi här med Niklas Lidström på Idrottsgalan. Välkommen hit. Tack så mycket. Ja, förra året var ju ett trevligt år. Du, Foppa och Sonin fick ta emot ett hederspris. Hur kändes det? Ja, det kändes verkligen bra. Det var verkligen hedersamt att få ta emot det priset tillsammans med både Foppa och Söder. Ja. Och nu 2016 då, vad har du med ditt bästa minne från 2016? Det är väl OS framförallt. Jag tänker på Sara Sjöström som hade en otroligt OS. Tjejerna i fotboll var fantastiska också. Gå hela vägen till OS-final. Så det är några som sticker ut. Men nu har vi Henrik Stensons brev här också. Och kan konkurrera med Jerringpriset nu här med Sara Sjöström. Vem tror du kniper det, om du vågar säga? Det är jättesvårt att gissa. Henrik hade en fantastisk säsong. Och speciellt British Open kommer jag ihåg. Man satt framför TV:n där. Så att, svårt att välja. Men måste jag välja så tror jag väljer nog Henrik som står bredvid här. Och om vi tittar tillbaka till din karriär då, vad är du mest nöjd med karriären, ditt största ögonblick? Det är nog Stanley Cup-vinsterna. OS-guldet naturligtvis sticker ut också, men Stanley Cup när man sätter upp ett mål i september och sen når man det året därpå i juni, det är väl det som sticker ut mest tycker jag. Och kort, Tre Kronorna, juniorkronorna, jag åkte ut mot Kanada i semi. Var det bara för att just Kanada, eller vad tror du som hände där? Kanada lyfter sig alltid när det gäller lite mer och det gjorde de väl nu speciellt på hemmaplan också. Men jag tyckte killarna gjorde kämpade på bra, men när man är så pass nära vill man gärna gå och nå finalen. Ja. Då tackar så mycket, trevlig kväll. Ja, tack så mycket. Ja, då står vi här med Henrik Stensson på Idrottsgalan. Man får först säga välkommen hem. Tackar, tackar. Hur känns det nu då? För att säga 2016 har varit ett fantastiskt år för dig. Kan du berätta kort? Ja, det är bästa året i karriären. Lyckas vinna första major, vinna första majorn för Sverige på här sidan. Följer upp med bra spel på OS. Det blev en silvermedalj och det kan vi inte vara missnöjda med. Och sen vinner totalsegen på Europatouren också då, Race to Dubai. Så att, det är ett fantastiskt år att titta tillbaka på. Och om vi nu tittar framåt då, 2017 då, vad är det som gäller för dig då? Jag får försöka följa upp det bra året. Det kommer inte bli lätt, men fokus först och främst på de stora major-tävlingarna. Komma in väl förberedd och försöka ha spelet i bra ordning. För det handlar om att ge sig själv chanser. Jag vill vinna fler stora tävlingar och då gäller det att vara med uppe i toppen. Det var en anledning till att jag gav mig själv en liten spark i baken på British Open. För jag hade spelat 5-6 stora tävlingar och inte hade varit med på söndagen. Så att, det gäller att sätta sig i läge. Och känner du att pressen har ökat på dig själv också nu för 2017? Nej, det tycker jag inte. Är det någonting så är det snarare tvärtom. När man har lyckats med att vinna det finaste man kan vinna och en pojkdröm eller karriärdröm så är det väl om någonting mindre press på att man måste göra det igen. Så att, jag ser fram emot åren
som ligger framför oss ser möjligheter och känner ingen direkt press. Och nu vi tittar på kvällens gala då. Du är nominerad till flera priser, du får rätta mig om jag har fel. Men jag tror det är årets manliga idrottare, årets prestation och Jerringpriset. Ja, stämmer. Och om vi tittar då på det sista Jerringpriset. Du har med dig snackat mycket om dig och Sara Sjöström som är kandidat. Vad tror du? Ja, det skulle vi lyckas vinna så blir det nog det är en hård kamp tror jag. Sara har vunnit två tidigare här nu och är otroligt populär så att jag hoppas att det är några där hemma som vill lyfta på luren och ringa då så att vi ser väl om vi kan matcha henne idag. Och på tal om Jerringpriset, du gjorde en rolig kort filmklipp där när du badade lite. Var det en passning till Sara eller? Ja, absolut. Hon har humor och vi hade lite kul med det där. Och hon frågade vad det hette och jag kom fram till att det var nog framåtplask bedömde jag nog var lämpligaste namnet på min 25 meter fritt. Och nu också här nu, det är en idrottsgala vi ska hylla alla stjärnor. Är någon du speciellt vill hylla nu här kväll? Ja, det är många bra prestationer som lyfts fram här ikväll och det är alltid svårt att plocka ut så att vi låter juryn avgöra det och se till att ha en trevlig kväll. Då får jag önska en trevlig kväll. Tackar för det. Tack. Ja, då är vi inne här vid idrottsgalan. Som ni ser här nu så äter gästerna, men det är en liten kort paus. Så nu ska vi försöka få till några små korta intervjuer här. Följ med här. Det är lite finare vin som jag ska få, för det är tv. Allt är lite finare när det är tv. Då står jag här med Stefan Holm. Välkommen till idrottsgalan. Tackar, tackar. Vi är mitt inne i middag nu kan man säga. Njuter du? Har du trevligt? Ja, men det har jag. Det har varit god mat och trevligt sällskap. Så man kan inte begära så mycket mer. Ja. Och om vi ser nu på 2016 då, året som gått då. Vad är dina bästa idrottsminne från året? Ja, i någon form av egoistiskt perspektiv så var det nog att sitta på läktaren och se Sofie Skog kvala in till en OS-final. Och komma till final som tränare i ett OS var speciellt ändå. Ja. Det jag upplevde i övrigt på plats det var nog ändå 100-metersfinalen i Rio när Usain Bolt fick vinna tredje raka OS-guldet. Hur var stämningen där då? Nej, det var magiskt. Just precis innan starten går när det är helt knäpptyst och så. Bara exploderar allting. Ja, jag kan tänka mig. Och om vi tittar tillbaka till din karriär då. Du har haft en bra karriär bakom dig. Vad är dina största ögonblick från din tid? Nej, OS-guldet i Aten är väl det största. Det är svårt att komma ifrån det. Det var något jag hade drömt om under otroligt lång tid och kämpat för hela min karriär egentligen. Och kunna kröna det med att vinna ett OS-guld, det var speciellt. Ja. Och hur känner du nu då? Känner du att du saknar det ibland nu eller? Tävlingsdelarna saknar man tror jag alltid. Det är framförallt de stora tävlingarna och mästerskap. Man vill ju vara med och hoppa, sitta på läktaren i ett OS. Man tar vi med, men jag saknar inte livet som helhet och framförallt inte träningen kan jag säga. Vad gör du då för att hålla igång? Nej, jag tränar ett gäng höjdhoppare. Jag har totalt 9 aktiva hemma i Karlstad i en grupp. Så att kör lite grann med dem då och då. Ja, ja. Blir de sura om du slår dem eller? Nej, inte. Det borde de bli tycker jag, men de blir inte det. Det är kanske lite det som fattas. Ja. Och nu då, 2017 då, vad ser du fram emot? Som friidrottare så är det friidrotts-VM som är det stora i London i sommar. Men även jag älskar skidåkning så längdskidornas VM är intressant. Och dam-EM i fotboll i stort mästerskap. Så att det är inget OS-år men det finns att välja på ändå. Ja. Du, tackar så mycket för en trevlig kväll. Tackar, tackar. Tack. Ja, då står vi i mitten här nu. Vi är nästan framme vid scenen här nu. Du ser scenen precis här. Vi vänder och kommer till höger här. Och här tittar du ut över på den här sidan nu här. Så ser du ut över hela globen här. Där alla sitter och äter. Dock är det en liten paus nu. Ja, då står vi här med Jenny Ritsveds. Du vann ju ett OS-guld. Ja, precis. Det gjorde jag. Alla, det är så många som har pratat om det här så jag är tvungen att ha en kommentar här. En kommentar om vad då? Nej, men lite OS-guld. OS-guld är ju alltid ett OS-guld. Det är jättestort. Och men som sagt, ett OS-guld det är ett OS-guld och det är något helt speciellt. Så att, det är svårt att ta in och svårt att greppa det. Ja, när var du kände då att du skulle vinna? När jag kommer med mållinjen. Det kan hända så himla mycket i cykel och framförallt i mountainbike där det är mycket stenar, mycket hinder, alltså svåra tekniska partier och så allt kan hända. Så att, i mountainbike där, det är inte klart förrän du har kommit över mållinjen. Hur står du nu på 2017 då? Jo, men det ska bli kul. Jag känner mig motiverad. Det är en ny säsong.
Det är många som frågar så här, ja, men vad ska du göra nu då? För när man har vunnit OS-guld, då lägger man av, verkar det som. Men jag är bara 22 år, så att jag har långt framför mig om jag vill. Och nästa år, eller i år, kommer jag kommer fokusera på världskuppen, göra ett bra resultat i totala världskuppen förhoppningsvis. Och jag ser fram emot det. Fönska, lycka till! Tack så jättemycket! Tack, tack! Tack. Ja, då är det slutet av idrottsgalan nu här i Globen. Och nu står jag med två legendarer inom pingisen. Mikael Appelgren och Sean Philip. Mikael Appelgren, ni höll ett väldigt fint tal där till Jan-Uwe Wandler. Berätta lite. Vi har ju mycket gemensamt på att spela pingis samma så länge. Ja, vi har känt varandra i 43 år och sånt där och spelat upp och tränat upp så mycket och allting. Då, så att, det var ingenting förberett alls, utan de flesta som är här får ju ett förberett tal. Men jag vill inte ha det, utan jag vill ta direkt från hjärtat. Så jag hoppas att det varit bra i alla fall. Och Sean Philip, you were also on the stage and had a short speech to Jan-Uwe Wandler. And you met him before. And what do you think about him? Well, I mean, I was really proud to be here. They contacted me because, of course, Jan-Uwe is one of the greatest players ever in the table tennis history. We had a couple of games together, strong history together with this Olympic final. Unfortunately, I lost, but he was clearly better on that day. And I have so much respect for his career because he showed us the way. He was very creative and some way. It shows the way how to beat the Asian players as well. So he had a good impact on all every European players, and I really feel happy and honored to be here tonight. Is it possible that we'll see you and him play together again? Why not? Why not? Why not? That's true. Up again. Vi fortsätter bra då. Ni har haft många minnen tillsammans, spelat mycket ihop. Vad är de bästa minnen du har med Jan-Uwe Wandler? Du, det här kommer du inte att tro är sant, men de bästa minnena, det har faktiskt varit träningslokalen när ingen tittar, när vi spelar matcher. De skulle folk ha sett. Ja. Och berätta då, hur har det varit nu? Ni har ju tävlat mycket ihop också. Vad är det roligaste i de sammanhangen? Ja, roligast är de stora mästerskapen när vi möts oss, givetvis på EM och VM och allting sånt där, och världskuppen och svenska mästerskap och topp 12 och allt, med stora världskuppen också. Så att det har varit en fantastisk resa, va? Det är 43 år sedan vi startade tillsammans i spårvägen och står här idag. Så att det var ett år sedan vi slutade, eller han slutade i alla fall, och som vi spelade ihop, kan man säga då. Så att det har varit en lång resa. Ja. När var det senast ni möttes? Oh, det måste varit någon 10-15 år sedan i alla fall, tror jag. Så gamla är vi alltså. Vem vann då? Jag tror att jag vann sista mötet faktiskt i pingisligan, elitserien faktiskt. Ja. Jag tror det, men det är obetydligt idag. Ja. Yes, nej, men då tackar vi så mycket för intervjun. Ja, då står vi här med Lars Lagerbäck, som har då vunnit priset som årets manliga ledare. Hur känns det? Känns bra naturligtvis. Och den har gjort en liten bragd, får man säga, med Islands landslag, då du tog dem då till kvartsfinalen. Hur känns det? Ja, det känns ju fantastiskt bra. Det har ju varit en otroligt fascinerande resa överhuvudtaget ända sedan jag började på Island. Och vi har hela tiden tagit steg och tycker jag presterar bättre och bättre. Och det kanske är den bästa tillfredsställelsen man kan få som tränare och ledare, är att man gör bättre och bättre resultat. Men sen har det ju varit, eftersom det är ett sånt litet land, de har aldrig gjort det här förut. Och det sätt liksom alla människor på Island har slutat upp bakom landslaget har gjort det till en liten speciell resa, kan man ju säga. Så hur känns det nu att lämna Island då? Är det med blandade känslor då? Ja, det är det ju. Jag kommer ju alltid ha en stor del av mitt hjärta kvar där, både rent fotbollsmässigt men också precis det jag sa. Jag har blivit väldigt fascinerad av landet, för jag skulle vilja säga förälskad i landet. Det är så speciellt på många sätt och vis, så att jag kommer alltid till viss del, tror jag, saknar det, men allt har ju ett slut, va? Det är bara inse, och det gör man ju när man tittar sig själv i spegeln, att det är nog dags att sluta. Ja. Och vad tycker du om idrottsgalan ikväll som har gått då? Jag tycker det har varit en mycket bra gala, imponerad av väldigt många av presentationerna här och även av hur de har utsett olika pristagare. Det tyder ju på att de som ligger bakom idrottsgalan och idrottsrörelsen är beredda att försöka påverka och ta ansvar även utanför den absoluta, om vi ska kalla det underhållningsdelen eller av elitidrotten. Så jag tycker att det har känts som en högklassig gala. Och nu vill vi bara titta till slut nu på det gångna året. Vad är ditt bästa minne nu, idrottsminne nu från 2016? Ja, det är självklart. Det är framförallt resan med Island. Både det rent fotbollsmässiga vi gjorde där nere, men också hemkomsten var ju lite speciell, om du ser rent känslomässigt. Det var
i princip faktiskt en repris av 94 hemkomsten när jag hade förmånen att få vara med också då, som en eftersom jag scoutade och Tommy och Tord, så att känslomässigt var det fantastiskt. Annars så fotbollsmässigt var ju naturligtvis hela förberedelsefasen och slutspelet och att det gick så pass bra som det gjorde. Ja. Och till slut så får vi säga dig höja bucklan. Det får du gärna göra. Det kan jag göra med stor glädje. Ja, så tackar så mycket. Jag önskar lycka till. Tusen tack. Ja, då är Idrottsgalan tyvärr slut för den här gången. Det har varit en fantastisk kväll. Mycket bra underhållning. Och Idrottsgalan levererade igen. Och det har delats ut jättemånga fina priser och många trevliga intervjuer med duktiga idrottsstjärnor. Och som ni ser bakom mig nu här så håller de på att packa ihop mig nu. Så att jag tackar för mig. Tack så mycket.